Och så har de nu släppt iväg grupp två på Sämsholmsritten i den natursköna Sandsnäs. Vi ser om vi zoomar in lite så kan vi se de första komma här. Två sista då som sparar på krafterna lite kanske. De ska nog gå 5 mil där gänget. Och så är det alla hinknissarna som kommer där efteråt, ja. Ska ut och vattna hästar och lite eftersträckare. Ja, det är bra.